Nepal är ett av världens vackraste men också fattigaste länder. Många av de sherpas som bor uppe i bergen har inte ens råd med skor. Expeditionsresor tillsammans med Haglöfs och Outnorth valde att göra någonting åt det. Tillsammans med en grupp från expeditionsresor fick Everestbestigarna Robin Trygg och Shiring Dorje Sherpa äran att dela ut över 250 par skor uppe i bergen. I want to distribute, I want to give Haglöf for shoes, I want to give the outfit. Thank you very much. Student suits, student pen. Yeah. Yeah, okay. And I want to say thank you from Robin and all the teams and Everest Base Camp. Very nice shoes. I like this, very nice. Haglöf! Som ni ser runt omkring så det är många som går på skor som egentligen knappt funkar hemma och här råder vinterklimat så det är jättekul att få kunna ge ut det här och stort tack. För varje såld Haglöfs känga på Outnorth gick ett par kängor även till Sherpas i Nepal. Vilken succé! Very good. Thank you very much. Okay, this is okay. This is okay. Yes, fine. Enjoy suit. Yeah, go so good. So. Haglöfs. Bye. Thank you so much. For the kids, Sunshine. How are you, Shiring? Yeah. Very good. Come around. Say hi to Sweden. Hi, namaste. Hey, hey. Yeah,